skriver här vad det kostar och vad grönkortet kostar. Och det. Och jag kommer en bild upp också på det. Ja. Hej. Och en sak till jag glömde säga. Grönkortet är tillbaka. Grönkortet är tillbaka. Jag kommer skriva vad det kostar. Och en bild där uppe. Och det kostar. Ja, nu är jag tillbaka igen. Jag hoppas att det funkar det här. Jag skulle ju filma som jag gör med stativet. Men tyvärr så glömde jag att det andra stativet hemma. Så då mitt reservstativ som jag har när jag går ut och filmar, ska vi se. Det här stativet filmar jag med idag. Här kan man se till mobilen. Och den filmar jag med idag. Och den kan jag ha med mig när jag åker till Grönlund. Så den kommer jag ha med mig. Jag kommer jacka med mig. För det kommer kanske blåsa kallt. Med mig på Grönlund. Jag vet. Jag ser varmt ute. Men ja, jag har saker. Jag har utrustning jag måste med mig. Därför måste jag ha med mig jackan. För jag kan ta dem i mina byxor. Det är det som jag ska ha med mig. Plankan måste jag ha med mig. Det måste jag ha också i jackan. För det kan jag inte ha i byxorna för de blir så trånga. Och ha dem i jackan. Eller i byxorna. Så jag måste ha min jacka tyvärr. Men jag kommer kanske ta med den. Ibland. Jag vet inte. Men jag måste ha jackan på mig. Först över på solen. Jag har såna här grejer. Ni ser inte så mycket. Jo, det kanske ni ser. Såna här får jag. Ja, solen. Där ser ni. Nej. Det är för bra jackan på sig. Jag har sol. Fakta. Också med mig. Jag har solfaktor med mig också. Den här har med mig. Den har jag aldrig med mig när jag åker. Alltid. Oj. Den har jag köpt i Hamburg. Så ser den ut. Vill ni veta vad man kostar? Det vet jag inte. Just nu. Jag köpte Hamburg och jag har ett kvitt kvar. Jag tror att de är inte så dyra i Tyskland. Sådana här fakta. Och det finns på alla butiker. Alla servicebutiker. Närvarbutiker och på apoteket. Den här köpte jag på en sån här apotek som heter Hälsan. De hade andra saker som hette hälsogrejer som hälsodryck och sådana saker. Där köpte jag den där. Ja. Men jag kommer jag kan ta på mig. Förlåt mig. Men jag kommer göra det. Jag vill göra det. För säkerhetsskäl och för att jag kommer ha utrustning med mig. Ja, mobilen kan vara med mig. Den filmar jag med. Men den här stativet som jag såg kommer jag ha med mig. Jag kommer ha med mig en annan sak med mig också. Så ja, det måste jag ha med mig. Fast det är varmt så kommer jag ha med mig den. Och imorgon kommer jag också ha med mig jackan. Då kommer jag också ha utrustning med mig, men det kommer jag berätta imorgon vad jag ska göra. Inte idag. Idag berättar jag idag, och morgon berättar jag imorgon vad jag ska göra. Ni får ha till tåls. Japp, men ha bra till dess. Gör så här. Gillar ni det här himmelvis, det här. God morgon snackisen, vad ska jag göra? Tryck dig som tumme upp. Tryck på dig klockan. Prenumerera på kanal. Hand och andra och var mycket snabbt som andra. Så ses vi i nästa film. Och det blir snart. Hej! Se, jag kommer filma när jag går. Innan jag går till Grönlund. Jag kommer filma när jag är på Grönlund. Och så kommer jag filma efter Grönlund. I år. Jag gjorde inte förra året. Men i år blir det annorlunda film. Och en live. Yeah.
Jag kommer skriva här vad det kostar. Och vad grönkortet kostar. Och det. Och jag kommer ha en bild där uppe också. På det. Ja. Hej. Hej och välkomna till min YouTube-kanal. Idag är det lördag. Idag är det 18 maj 2024. Jag kommer att åka till Gröna Lund idag. Och filma också. Det vill ni missa. Först kommer jag på Max Hammarström. Jag ska se varför. I förra året så åt jag på Gröna Lund. Och förra året åt jag också på Gröna Lund. Och då kom de här måsjävlarna, och förlåt uttryck, jag säger det. Och bara flög över. Därför kommer jag inte att äta lunch på Gröna Lund i år. Jag kommer äta min lunch på Max. Max hamburgerrestaurangen. Därför jag kommer äta på Max hamburgerrestaurangen. För det som hände förra året och förra året. Så ni vet om det. Jag kära tittare. Och jag kommer filma på Gröna Lund. Jag vet inte hur mycket jag kommer filma. Men jag kommer filma längre film än jag brukar göra. För jag har nu ett mobil. Plus att jag har med min här lilla sticka. Ska vi se hur det ser ut. Så här ser den ut. Här kan man ha till datan. Den här kan man ha även till mobilen. Och det är en Samsung. Jag har sådana liknande fast iPhone. Och de är bra när man åker. Och man ska lägga in minnen i den här. Filmer. Och det tar ju mycket plats på mobilen. Då är det bra att ha sådana här. Lite bra skött. Sådana här. Och lägga in. Och sen direkt in i datan. Eller ha den här kvar i mobilen. Den här kan man ha i TVn. För jag gjorde det en gång. Då hade jag gjort en bildspel som jag gjorde. Och använde den här lilla grejen. Stoppade den direkt i datan. Och den här stoppar jag i mobilen. Så det är en bra grej att ha med sig när man åker. Jag hoppas att ni gillar videobett. Tryck den som är upp. Ta upp lilla klockan. Prenumerera på min kanal. Ta hand om att åka snabbare. Och imorgon kommer en annan liten morgonsnackis. Vad ska jag göra? Så ha det bra till dess. Hej. Just det. Jag ska göra en sak. Ljusen är här. Oj. Mina damer och herrar. Idag är det lördag. Det är den 18 maj 2024. Jag kommer säga också en sak. Jag har gjort mer. Igår så var jag på Max också. Jag älskar Max. Förlåt mig. Men det är bästa hamburgerrestaurangen. Så finns det i hela universum. Och då åt jag bara meny. Jag orkade inte så mycket mat då. Men då åt jag mat på Max. Men då kommer jag säga större hamburgare. Och en dubbel hamburgare. Jag kommer äta brunch, frukost, lunch på Max hamburgerrestaurang idag. Imorgon kommer jag berätta vad jag ska göra då. Det vill ni inte missa. Och då kommer vi se en liten titel i film. Tack att ja, det kommer jag säga så. Men till dess, ha det bra nu. Och imorgon kommer filmen att vara klockan 7:30 till 8. Och idag är den från klockan 8:30. Men kanske inte 7:30, men kanske 7:30 till kanske. Det beror på hur länge jag orkar prata. Men vill du att jag sjunga en låt om Gröna Lund, så kan jag göra det. Och kanske lägga ut det på Spotify.
innan jag ska lägga ut en låt som jag har gjort, som jag ska göra nu på Spotify om Gunna Lund. Då kan du dokumentera det till mig gärna och skriva kommentator här på min dator, på min YouTube. Men till dess så var det snabbt bra. Och nu ska vi sjunga. Vi får en liten smakprov på det, okej? Okay. Gröna Lund, vad gör ni? Vad ska vi göra på Gröna Lund? Gröna Lund, Gröna Lund. Åka karuseller, äta karameller, äta lite mat på Gröna Lund, på Gröna Lund. Det kostar inte så mycket pengar att gå in i år. Det kostar 100 kronor att gå in på Gröna Lund. Gröna Lund, vad ska vi göra med det? Vad tycker ni? Ska jag göra en YouTube-kanal? Eller också en Spotify-låt om den? Då kommer jag gärna till mig om det. Ja, och igår såg jag Max Singer. Det var ju bra. Makulio var där. I Björn, bara pandarna. Jag trodde också att det var två stycken i pandarna. Det var lite krångligt. Och lite rurigt. Jag tror att det var två stycken som var i pandarna. Som det var i de här utrymningarna som trollkarlarna var där. Men nej, det var bara Makulio. Och jag tror det var Irma också som var i dräkten. Hade jag fel. Men man vet aldrig. Man kanske inte visade det, att det var Makulios mamma Irma som var i dräkten under. Det kanske inte visade det. För att folk kanske ska undra om det var så. Vad tror ni? Jajamensan, ta en liten typ. Men vad gör ni idag på en lördag den 18 maj? Då kommer jag säga till mig vad ni ska göra idag den 18 maj 2024. Nästa vecka vet jag inte vad jag ska göra. Du får ta den dagen som kommer. Men jag ska göra sak. Jag ska filma imorgon. Härifrån. Dit jag ska. Och jag ska filma. Jag tror inte jag ska filma idag. Dit jag ska till Gröna Lund. Jag kommer filma en film innan. Och så kommer jag filma när jag är där på plats. Men imorgon. Då kommer jag filma. När jag är här. När jag kommer dit. Missa inte det. Då kommentera gärna till mig. Vad ni vill. Och vad ni gör. Ja, men sen. Och vad gör ni? Jag skulle ha min andra stativet. Men jag glömde den hemma. Som tyvärr. Som synd. Men jag ska kolla en annan sätt som man kan göra. Jag ska prova om det funkar. Och det funkar, så funkar det. Jag kommer kanske göra en lite kort film om det längre fram här. Men jag menar den liten, jag kommer kanske lägga till det i den här pratgrejen. Så till dess har vi bra nu. Jag kommer se det sen när jag avslutar den här filmen. Jag ska prova den grejen som jag kommer göra. Hej. Hej och varmt välkomna ska ni vara till min YouTube-kanal. Idag är det lördag. Det är den 18 maj 2024. Idag, mina damer och herrar, kommer jag att åka till Gröna Lund. Det vill ni missa. Jag kommer filma när jag är på Gröna Lund. Jag ska ju filma egentligen igår. De följer, men det blev som det blev. Jag ska filma om det.